Hej och välkommen. I den här filmen ska vi ta dig till en underbar plats, en pärla i Bergslagen. Tänk dig, mitt i skogen dyker Östra Kumlan plötsligt upp. Där bor det två guldmedaljörer, Ingela och Dennis. Båda har vunnit priser för deras mathantverk. Så välkommen till Kjellmans skogscafé och Ställbergs rökeri. Här kan du handla delikatesser, ta en fika mitt i naturen och bara ha det bra. Ingela serverar kaffe, te och hemmagjord rabarbersaft. Om du är hungrig, prova smörgåstårtan. Man får en rejäl mycket prisvärd bit som är jättegod. Budapestbakelse är verkligen att rekommendera. Här finns också chokladbollar, havrekakor, chokladnougat-tårta och mycket mer. Ingelas hemmagjorda produkter finns att handla i kaféet och på gårdsbutiken. Hon säljer sin prisbelönta marmelad och chutney och förstås chokladpraliner. Pralinerna skulle man kunna säga är gjorda av kärlek och exklusiv kreollochoklad. Det anses att kakao som kommer från kreollobönan är den allra finaste. Att tillverka praliner är en känslig process och ett hantverk som kräver både kunskaper och tålamod. Fyllningarna varierar, men för det mesta finns praliner med hallon, lakrits, whisky och favoriten päronkonjak. Så unna dig gärna någonting alldeles extra och lyxigt. Ett par praliner till kaffet. Du kommer inte att bli besviken. Det är regnbåge och här har vi röding. Regnbågen är från Siljan och rödingen är från Luleå. Mm. Och sen på regnbågen gör jag även citronpepparfiléer som blir sådär. Mm. Och sen tar jag lite sikoja också ibland. Och sen röker jag på alve på gammal sätt, på ett traditionellt sätt. Så att jag eldar under i röken och då blir det... Det är inga extra tillsatta värme och inga smakaromer, utan det är bara rökt som det ska vara. Kulturglimtar hålls varje år under en hel helg i Ljusnarsbergs kommun. Det är ett evenemang där lokala konstnärer och hantverkare ställer ut sina verk på en mängd olika platser i kommunen. Det är ett mycket uppskattat event med hundratals besökare. Ingela är en av dem som kom på idén för några år sedan och Kulturglimtar är numera känt i hela Sverige. Kjellmans skogscafé är såklart ett av de ställen som konstnärerna ställer ut på. När du är besökare kan du avnjuta konst i alla möjliga former och format. 2018 fanns bland annat metallkonst, foto, stenmålning, lappteknik och kläddesign. Självklart finns Dennis där och säljer fisk. Och Ingela är inte snål med storleken på tårtbitarna i kaféet. Thank you.
Som du nu har sett är oasen i Östra Kumlan värt att besöka av många olika anledningar. Du kommer att få se att landsbygden med alla sina variationer lever och är vital. Du kommer få smakupplevelser som är utöver det vanliga. Du kommer få träffa två verkliga eldsjälar som varmt kommer att välkomna dig.